Kommer det ut ljud någonstans där det inte ska? Ja. Vart då? Det gör det. I min röv. Vart fan då? I min röv. Käften! Hallå allihopa och varmt välkomna. Ska ni vara tillbaka till Jasp Gamer. Ja! Ja! Och idag ska vi köra Harry Potter och det vises sten. Till fast Xbox. Till Xbox. Så det här kommer inte vara som den gamla gameplayen vi körde, utan det här kommer vara till Xbox, som är tydligen helt annorlunda mot vad PC-versionen är. Ja. Ja. Och nu kommer vi köra ett avsnitt här och resten kommer bli en long play. Eller ja, alltså det kommer nog inte vara hela spelet, men vi kommer ha en long play så där vi kör ganska långt. Ja. Det är ju som vanligt att ni kan få se den long playen på Patreon direkt om ni vill, för den fina summan av 40 kronor, eller om ni vill bli subscriber på just Longplays så finns det alternativet också. Ja, ja, precis. Länkar i beskrivningen. Longplayen blir också tillgänglig om vi får 100 likes på videon. Ja, precis. Så att vill ni inte betala 40 spänn så dela den till alla era kompisar och be dem likea. Så fixas det. Mm. Åh! Oh! Och jappla. Kan sänka lite grann. Ja. Warner Brothers. There was nothing about the starry sky that night. Ah, just det, det är engelska. Strange and mysterious things would soon be happening. Är det på engelska? Jag trodde det var på svenska. Vad fan? Det står ju det vise sten på det. Det står svenska. Känner mig fan lurad. Hagrid. At last. Det finns svenskt tal. Where did you get that motorbike? Borrowed it, Professor Dumbledore, sir. No problem. Kanske får välja det i menyn sen. House was almost destroyed. Ja, men det här vill man ju ha på svenska, vad fan. Ja. Nestled in the bundle was a baby. Harry Potter. Alltså, grafiken är ju lite bättre än PC-version. Men ja, inte vackrare alltså. Nej, inte vackrare, men när kom det här? 2003. Kom det här alltså efter att där finns language, men då tar vi det på svenska. Ja, du ska på. Ja, det finns fan. Nice. Ja, ja, det står ju att det ska vara det. Så. Gud, det vi kan sänka musiken lite kanske. Eller vill du ha den på 100? Musiken är ju nice. Ja, okej, okay, vi behåller musiken. Ja. Ny omgång. Ja. Men vad fan, vi fick ju inte se. Nej, nu fick vi inte se det på svenska. Hoppas de inte dubbade om det på svenska. Vad fan? Men det kanske beror på vad man har för förinställt på Xboxen. Ja. Var inte det jag sa, Harry? Jag sa ju att du var berömd. Wow. Professor Quirrell. Harry, Professor Quirrell kommer. Quirrell. Fan, vilka awkward klipp. Jag kan inte säga hur glad jag är att få träffa dig. Vilken sorts trollkunskap undervisar ni i, Professor Quirrell? Quill? Försvar mot svartkonster. Inte för att du behöver det, eller hur, Potter? Du är väl på väg att skaffa dig all utrustning, antar jag. Jag måste själv köpa mig en bok om vampyrer. Måste dra vidare, massor att köpa. Kom nu, Harry. Tre. Undrar vilka stenar som kommer röra sig. Ja. Så rör de sig exakt som i filmen också. Ja. Ja, men det här ser lite coolt ut. Damn. Välkommen till Diagongränd. Diagongränden. Det är bara din trollstav kvar nu, ja, från Ollivanders. Oh, jag har fortfarande inte köpt dig någon födelsedagspresent. Fan vad det bara hoppar. Ja. Oh, ja visst, visst, visst. Jag trodde nog att jag snart skulle få se dig, Harry Potter. Du har din mors ögon. Alltså, that's an awkward thing to say. Din far däremot tyckte bäst om en mahognystav. Ja, det är riktigt att din far tyckte bäst om den, men i själva verket är det förstås staven som väljer trollkarlen. Då så, Mr. Potter. Ska vi sätta igång? Om du snäll och följer med mig. Han andas fan inte nu, med sina meningar. Jag vet. Se dig omkring, Mr. Potter. När du hittar en stav som du tycker om, plockar du upp den. Så får vi se om den tycker om dig.
tre. Okej, den blinkande ikonen i hörnet av skärmen är din minns allt. Har vi en minns allt? Tydligen. Du kan när som helst öppna genom att trycka på... Jaha, det är för att ge tips eller saker vi har glömt. När den blinkar betyder att du har en ny uppgift. Du kan ta en titt i den nu. Okej. Jaha, låt din trollstav välja dig hos Ollivanders trollstav. Jaha, okej. Ja, ja. Coolt. Ja. Visst kom det här efter att flera av de andra spelen fanns på PC redan? Ja, det gjorde den. Ja. För de hade ju första Harry Potter till... PS1 och det är ju den med den fruktansvärda grafiken. Ja, det vore kul att köra. Den här versionen finns ju på PS2 och Xbox då. Ja, okej. Okay. Så det är intressant. Jag gillar att knapparna är där. Ja, man ser vilka man trycker på. Ja, jag antar att vi går fram till den röda. Tre med drakhjärtesträng. 9 tum. Behaglig och smidig. Du är behaglig och smidig. I know. Kör upp den. Ställ dig på plattformen där borta för att pröva din trollstav. Jag vill inte göra det. Kors då? Definitivt inte. Vad fan gör du med min butik? Varför flyger alla trollstavarna? Nu blandas de ju. Jag vet ju att jag inte tar samma. Bok 3 med drag. Det där är ju samma. Det där är ju den. Ebenholts och enhörningshår. 8,5 tum. Fjädrande. Ja, vad är poängen med att blanda dem? Det löper jag ju bara större risk att göra fel. Ja. Ta samma ingång till, liksom. Nej, definitivt inte. Sån jävla pain att städa upp efter varje så här elev som kommer in. Ja, eller hur? Ja, vi får väl se vilka som ligger var nu då. Jönig och fågel. Ja, den är det ju. Det här är inte som i filmen, så jävla besviken. Wow! Fan, hans kappa vajar konstigt. Ja. Märkligt. Väldigt märkligt. Förlåt, men vad är det som är märkligt? Jag kommer ihåg varenda trollstav. Vartenda trollspö jag har sålt, Mr. Potter. Varendaste en. Det råkar vara så att den fågel Fenix... Vars stjärtfjäder finns i din stav. Lämna dig ifrån sig en fjäder till. Bara en enda till. Det är faktiskt mycket märkligt att du skulle vara ämnad för den här trollstaven. När dess bror... Dum, dum, dum. Ja, just dess bror gav dig det där ärret. Ja. Verkligen mycket märkligt att det händer en sån här sak. Det är staven som väljer trollkaren, kom ihåg det. Jag tror att vi kan förvänta oss stora ting av dig, Mr. Potter. När allt kommer omkring, gjorde han som inte får nämnas storartade saker. Fruktansvärda, ja, men storartade. Ja, fan vad gubben snackar. Ja, han slutar ju inte snacka heller. Han säger typ exakt samma saker som i boken och filmen, fast ännu längre. De har fan lagt till ord. Få tag på trolldomsboken med flipendo. Cool. Ja, kom ihåg att ta alla bönor. Ja, just det. Harry kan röra sig längs den smala kanten genom trånga hål. Bör till bots bönor, du finns överallt. Du kan använda dem till att byta till dig saker i Fred och George butik när du kommer till Hogwarts. Komage! Jaha, han säger... Spenatsmak. Men vad fan ska han säga alla smaker? Rostat bröd. Tacka. Kaffe. Blä. Alltså, gillar att den lila är kaffe, det är fan Lövberg. Ja... Om du vill få Harry att hoppa över hål, springer du honom mot kanten så hoppar han automatiskt över. Men vad fan? Ja, vad fan är det om? Ja, men det är ju fusk! Lever. Curry. Curry. Har de också förprogrammerade smaker? De har fan det. För att det matchar med färgen. Pepparmint. Snorkråksmak. Jag gillar att han så här... Plockar upp dem bara... Ja. Så jävla gott. Varför sparas de? Han käkar ju uppenbarligen upp dem. Nej! Åh, okej. Det kommer komma ut nu upp och ta ner honom. Ja, nej, det är lugnt. I got this, fan. Ah, nej, han kommer snacka hela tiden. Ja, det här kommer inte alls bli gammalt. Åh, det är fan inte så många smaker heller. Det hade varit kul om det hade varit en ny smak på varje böna. Ja. Kokos.
Ja, det är ju bara bönor där. Så. Ja, det gick. Ja. Men ja, vi måste gå ner och ta resterande bönor innan vi går till honom. Ja. Hur hoppar man? Man kan inte hoppa. Jag är fan ledsen. Jaha. Ja, det var nästan så här passivt aggressivt han körde ner den där. Ja. Han bara, åh, idiotjävel. Ja. Jag bara kolla här borta. Ja, men det är klart man måste gå ner och kolla. Mm, ja, det lär ju vara någonting här under. Ja, ja, eller hur? Gubbjäveln ville inte att vi skulle hitta hans hemliga gömma. Nej. Vad fan, det där är mina bönor. Jag vill ha alla bönor som smakar jordgubb. Försöker spara dem så här. Det smakade mens. Det smakade hallon så nära. Den smakar jordgubb. Fan, jag åt upp den. Ja, så alla bönor vi har hittat har han ju redan slickat på. Ja. Fan, vad äckligt. Ja, vi kommer få corona. Nej, det fanns inte då. Vi kommer få SARS. SARS. Tyder det här att jag måste hoppa all den här skiten igen? Ja, det måste jag göra då. Vad fan. Var är boken om? Där är boken! Det är typ så här, ja, men det är låst det här gallret fast det finns en bakvägg. Nu går det riktigt här. Där är boken! Jävlar vad hon skrek. Ja. Hej Ollivander. Där är boken. Där är boken! Där är boken. Där är boken! Varje gång vi säger det måste du lägga in. Där är boken! Han måste läsa allt det där för att lära sig den. Ser ut att gå ganska fort. Bra gjort, Mr. Potter. Tack. När du har lärt dig lite mer kraftfull magi, kan du kasta en kraftfullare flipendo? Vi kastade väl aldrig någon flipendo? Nej. Nej? Vad snackar han om? Flipendo, stötförhäxningen, är den mest användbara av alla trollformer. Du får välja vilken den ska vara på, tror jag. B? Ja. Eller kan du göra den på X? Jaha. Ja, vi gör den på X då. Ja. Om du snäll och följer med mig. Så ska jag snacka lite mer. Det är låst. Han bara såhär, du måste hitta Alomora-boken för att komma in. Ja. Fan eller att alla elever ska komma till hans jävla trollstavsgrej och fucking... Snor. Ja. Snor. Det är gott ju. Vidrigt. Kräksmak. Sluta äta om det. Fan. Det känns som att det här spelet kan bli kul sen när den här långa tutorialen är över. Ja. Vill du köra nästa del? Ja, så jag kan köra. Ja. Så jag också lär mig. Ja. Man vill ju inte spela med en amatör. Alltså du... Jag har spelat med en amatör rätt många gånger. Alltså du... Vi har varit fast här ganska länge nu. Vänd dem i rätt ordning för att låsa upp dörren. I rätt ordning. Ibland finns lösningen på problemet inte mitt framför näsan på dig. Men då står ju hur det ska vara. Det ska vara en sol, en måne och en stjärna. Ja, men det är ju en sol och en måne och en stjärna nu. Jaha. Jag vet inte, han sa att det inte, lösningen alltid inte finns framför dig. Okej, okay. Han bullshittar alltså. Ja. Genom att trycka en gång till på målknappen ska alla vara samma då. Jag tror vi ska se oss omkring. Jaha. Nej. Det skulle vi inte. Men innan du fortsätter är det nog klokt att plocka upp den där foliobrutin. Ja, tagga. Det har vi fan. Det stod fan ingenting. Undrar om det kommer komma en imp nu. Just ja, vad fan. Kan det vara en imp? Åh, nej. De ser fan ut som i... Men usch. De ser ut som i trean. Ja, de ser exakt ut som i trean. Försök att knuffa omkull dem i flipendo. Sen plockar du upp dem och låser in dem i burarna. Samma 3D-modeller som i trean, vad fan.
Men. Så där ja. Plocka upp den. Han ska plocka upp den. Ja, och så ska jag låsa in dem i någon bur någonstans. Det var en bur till vänster där. Ja, där. Men, kan du låta bli? Ska fan få en till. Nej. Ska fan få en till. Nej, men. Fan vad rude att kasta in honom i väggen. Nej, men. Jag är glad att du gör den här biten. Jag hatar impar. Ja, men nu kommer jag få spela med en amatör ju. Nej. Du kommer inte klara det här sen. Du vill att jag skulle göra det här för att jag skulle få göra det här i fortsättningen. Du visste att de skulle komma. Men där uppe, vad fan, kan man inte göra något där uppe? Kanske. Nej, man kan ju inte klättra upp. Nej, det kan man inte. Det är ju skit där. Ja, man kanske kommer. Ja, man kan visst. Okej, det gick. Ja. Nice. Sneaky. En kittelkaka. Nu tycker jag inte kan hålla käft. Ja, det, fan vad störande. Fan vad det skriker. Ja, det blir fan gammalt snabbt alltså. Åh, är det Dumbledore eller? Ett trollkarskort. Jag tror det är Dumbledore. Nej, vad fan, vem? Albert? Alberta Toothill. 1391 till 1483. Vinnare av engelska mästerskapet i trollkarls. Hon levde fan länge. 30. Lyckades besegra ja. Favoriten Samson Weeblin med en sprängförbannelse. Okej, okay, jag vill härifrån. Ja. Om du vill lära dig att använda en trollformel medan du rör dig, måste du sikta på skölden på den här apparaten och kasta flippendo på den tills mitten biten låser sig. Tills mitten biten låser sig. Ah, du ska göra flera gånger. Ja, men den är ju snabbare än mig. Tro på hjärtat i korten. Nice. Nice. Bra gjort, Mr. Potter. Han gör det här med alla ungar. Alla är där samma dag. Någon kommer in så här bara, vad fan, det är ju ingen här. Bara, nej, men han kommer om en timme. Om man inte använder en tidvändare. Han gör säkert det. Det är därför han är så gammal. Han har jobbat här i typ 20 år, men han har åldrats 80 år. Med kunskapen i den här boken kan du kasta mer kraftfulla trollformler. Här är ett bra tips från boken, bara för dig. Bygg upp kraften bara i din trollstav, men var försiktig. Vi går härifrån. Låt inte dina formler bli överladdade, annars kan du råka ut för lite problem. Been there, fan. Den här gången vill jag att du laddar din flippendoformel innan du kastar den. Så här! Flippendo! Ja, du behöver inte skrika. Oj, oj, oj. Såg du? Ja. Vad lång den blev. I know. Nu kommer jag ladda för länge. Ja. Ja. Flippendo! Nice. Nice. Vad gjort, Mr. Potter? Bra gjort, Mr. Potter. Sa också. Ja, det är klart han gör. Fan. Det finns 101 jävla trollkarskort. Ja, det brukar det väl göra. Nej, inte i de gamla. Eller jo. Godric Grim. Det här är fan exakt samma kort som är tredje på ett spelet. Ja. En av Hogwarts grundare har givit namn åt ett av de... Mår käften. Om du är snäll och följer med mig. Är det mer? Nej, det är slut här. Harry. Grattis ja. På födelsedagen, Harry. Hon är underbar. Vad heter hon? Hon heter Hedvig. Och hon är din. Det här är en fågel. Den kommer skita ner ditt rum. Det är bäst vi sätter fart. Hogwarts Expressen åker snart. Kommer jag att kunna köpa mat till den? Nej. Dumbledore ger oss fan epilepsi. Ja, jag vet vad. Spelet har fan fått epilepsi. Ja. 10 000 år. Vilken jobbig epilepsi man får. Ja. Nej, men titta. Men det här är ju en loading screen. Vad fan ja, var det? Ja, vad fan någonting? Var det där? En loading screen för att få upp loading screenen. Tåget saktade in.
och stannade slutligen. De följde efter Hagrid till kanten av en väldig svart sjö. Flottan med småbåtar sattes i rörelse, alla samtidigt, och gled över sjön som var slät som glas. Alla satt tysta, tills... Helgrymt! En efter en sorteras förstårseleverna in i sina elevhem. Och vad händer med Harry Potter? Inte Slytherin, inte Slytherin. Jaså, inte Slytherin. Är du säker? Vad fan, jag vill ju se. Ska du veta? Allt som krävs finns här i ditt huvud. Nej. Nåja, om du är säker på det, det är det bästa till dig. Gryffindor! Hör Harry! Hej, jag heter Ron Weasley. Här borta! Jag hamnar också... Jaha, varför tror du att professor Dumbledore förbjöd oss att gå till tredje våningen? Jag vet faktiskt inte. Kom nu, vi måste följa efter den där perfekta. Vem är du? Det är konstigt, för han brukar alltid ge oss ett skäl till varför vi inte är tillåtna att gå någonstans. Tycker verkligen han kunde ha talat om det för oss prefekter åtminstone. Den där perfekten är Percy, en annan av mina bröder. Hur många bröder har du? För många. Ouch. Jag heter Hermione Granger förresten. Vilka är ni? Ron, Ron Weasley. Trevligt att träffas, du har något på näsan. Va? Du måste vara Harry Potter. Jag vet förstås allt om dig. Se upp! Filch kommer! Bäst vi går. Fuck, vad fan händer? Alltså. Det är så jävla mycket som händer. På en gång. Har man så här, känner man inte till det här, då är man bara, vem fan är Filch? Ja. Gryffindor elever, följ mig, kom igen. Jag är Ron Weasley. Här borta! Ja, ja, det är ju. Kom igen, Harry! Vi ska nog följa efter Percy till Gryffindors sällskapsrum. Jag tror det också. Ja, han sa precis det. Vad gör alla de här andra randoms? Inte fan vet jag. Ej! Detta är den snabbaste vägen till sovsalen. Och håll ett öga på trapporna. Allt ser fan ut som i trean. Eller ja, nej, inte den här delen. Alltså, det ser lite annorlunda ut. Men den stora, vad fan är det där? Lås där. Men lås upp den. Ja, vi behöver lära oss... Behöver en nyckel. Nej, vi ska lära oss alla måhåra. Sa du? Nej, jag försökte faktiskt säga det, men sen kom jag på... Vänta, så uttalar man inte. Alamohara. Nej, det här ser fan annorlunda ut. Det där, ja, där brukar inte... Men det ser ut som en blandning av första och tredje spelet på något sätt. Ja. Det är ganska... Ja, det är samma. Skynda på, kom igen! Men gå då. Ja, ja, fan, nej, först. Då får väl jag gå då. Kommer det vara sån här... Han står där hur länge som helst. Bara, var snälla och följ mig. Kommer det vara en jobbig animation varje gång vi öppnar en dörr? Ja. Jag tror han kom där. Vänta, nu ser det ut som i tvåan. Ja. Slash trean. Var snälla och följ mig. Men håll skynda på, kom igen. Är du arg eller? Blir fan lack. Peeves and Poltergeist. Han ser ut som i trean. Oh, ja. De små söta fustisarna. Vad skojigt. Ge dig iväg, Peeves, annars ska minsan baronen få veta det här. Jag menar vad jag säger. Antastar de fan. Ja. Ni måste se upp för Peeves. Blodige baronen är den enda som kan hålla honom i schack. Han lyder inte ens hos prefekter. Jag vet det, du har väl inte ens varit prefekt så länge. Nej. Var snälla och följ mig. Skynda på, kom igen. Jag är så jävla viktig för jag är prefekt. Varför smyger jag för? Om man går långt så smyger man. Ja. Var snälla och följ mig. Oh my god. Kom igen. Percy, det här är varför ingen tycker om Percy. Ja. Ni behöver ett lösenord för att komma in i sällskapsrummet. Årets lösenord är Caput Draconis. Caput Draconis. Mycket bra, unge Gryffindor-elev. Det är mycket riktigt rätt lösenord. Det är inte särskilt hemligt. Det är bara en stor jävla Gryffindor-logga. Ja, hur? Lösenord. Men det var jag som sa det. Varför släppte du bara in alla andra? Ja. Det är bra, unge Gryffindor-elev. Ja, jag vet. Du sa det förra gången jag sa lösenordet. Vad fan? Liksom, när det är så här sentient porträtt, varför kan inte porträtten bara lära sig vilka som får gå in och inte? Ja. Det vore väl så jävla mycket säkrare. Kommer någon så här, jag är en tjuv, men
här är lösenordet. Och bara, du kan lösenordet. Antar att vi släpper in dig då. Du Harry, Fred och George har öppnat sin butik. Du kan byta alla möjliga saker med dem. Mot trollformer och riktigt häftiga prylar. Kan jag byta in dig? Gå igenom den där dörren och genom läsrummet. Det finns ett porträtt på andra sidan. Vad är lösenordet? Gristryne. Och se upp för Percy. Han hatar att bli störd när han pluggar. Du måste hålla dig i vägen för honom. Om du är försiktig bör du kunna smyga förbi honom. Men vad fan? Vad fan, är det hans... Det här är hans skola. Jag ska gå dit och sätta eld på hans böcker. Ja, då blir han inte så glad. Nej. Om du vill smyga trycker du lätt framåt. Ja, det har du ju lärt dig. Ja. Ingen där ju. Hallå där! Amen. Hallå där! Spring. Man kan ju bara springa. Ja, spring förbi honom bara. Hallå där! Hallå där! Oh, fick fuck där. Han fick dig. Vad fan gör han? Han kommer fan få sparken. Jag tror han får göra så. Prefekten har såhär license to stun typ. Ja, men alltså, tänk om jag bara vill gå in och låna en bok eller någonting. Och han bara, hallå där! Ja, eller hur? Ja, oj vad han studerar. Han står fan och stirrar in i väggen. Kommer han ju på tens? Vad fan gör han? Hallå där! Oj, men... spring! Kom hit! Orkar inte det här. Gristryne. Nej! Ja, det är så... bara att springa förbi. Ja. Det är mycket bättre för det hade fan aldrig funkat. Hej Harry. Vi undrar just när du skulle dyka upp. Det är fan tjejtoa. Ja, vad fan gör de här? Vårt omfattande utbud av trollkarspipor och magiska varor. Allt till rimliga priser. I den enda valuta som accepteras över hela Hogwarts. Bertie Botts bönor i alla smaker. Fan är det en valuta. Så vi åt upp dem. Ja. Och som en extra bonus kan du för bara 10 bönor få stoppa ner handen i den här kistan och plocka upp ett specialpris. No, thank you. Sitter med den i knät. Men så har du ju inte stoppat ner handen än heller. Se dig omkring, Harry. Och om du vill köpa något, är det bara att säga till. Kom igen, Harry. Stoppa ner handen. Gör det, gör det. Du kan använda stinkbomber för att ställa till riktiga toppenhyss. Men se till att ta dig därifrån innan de exploderar. Hur gör ni stinkbomber? Det vill du inte veta. Stinkbomber? Men, va? Så var det vi fick i alla fall. Jaha, det är den kistan. Ja. Ja, nu stoppar du handen i kistan. Ja, men det gjorde jag förut också. Då fick jag också stinkbomber. Alltså, jag är inte så taggad på något av det här. Var det trollformen? Det är ju bara... Vad kostar ett paket stinkkulor? Men... Det kostar 20 bönor. Stinkkulor är ett bra sätt att hindra prefekterna från att få tag på det. Stinkkulor, jag tror det är brunkulor. Tagga, det... Det hade varit nice. Hallå där! Men... Stod han ju och väntade på mig, vad fan? Ja, vad trodde du? Du får inte störa honom. Han stod ju precis utanför och så måste man... Trodde du skulle resetta där borta. Nej. Men man kan kasta en stink. Bomb kanske? Ja, det kan du göra. Hur kastar man stinkbomber då? Lokomotor Mortis! Hallå där! Lokomotor Mortis, ja, är inte det... Det är... Släpp ut det. Är det det hon säger i första filmen? När hon förstenar Neville? Okej, Harry. Det är jag inte säker på. Nej. Jag är jättetrött. Och jag ska lägga mig. Jag kommer inte ihåg när de har använt formen, men jag vet bara att lokomotor betyder rör sig och Mortis säger. Ja. Men det är nog inte förstening. Patrificus totalus säger hon. Ja, just det. Det är ju helt förstenad. Ja. Lokomotor Mortis är väl bara att man... Kan inte röra sig framåt typ. Ja. Ja. För vi märkte ju att han fastnade med fötterna och bara... Han satt ju, ja, det var en ring typ. Ja. När du är klar med alla uppgifter för dagen blir du tillfrågad om du blir avslutad dagen i din minst allt då. Kan du välja att fortsätta utforska världen eller avsluta dagen och låta nästa dags äventyr börja? Går vi och lägger oss nu? Ja. Man får ju typ aldrig vara här uppe i... I de andra spelen? Nej. Nej. Så det här är fan kul ändå. Nice. Ja, det borde ju funnits någonting där, men... Ja, det borde det gjort. Här får man ju vara. Ja, men det är alltid låst dit upp. Vilken lektion vi har först. Ja. Det är trolldrickskonst, Harry. Alltså, jag tycker det här sällskapsrummet är alldeles för litet. För hur många Gryffindor-elever finns inte? Ja, men så är det ju i filmerna också. Det känns fan alltid skitlitet. Borttappat ett exemplar av magisk teori... Av Adalbert Waffling kan finnas var som helst i parken.
Okej. Okay. I parken? Av alla jävla ställen. Ja. Hej Ron. Vi har trolldryckskonst först, eller hur? Ja, med Snape. Ja. Följ med mig, Harry. Det ska bli kul. Ja. Musiken är samma också. Ja. Tagga. Upptäckte du det? Ja, jag är fan slower. Ja, musiken är ju det bästa. Det var ju därför jag ville ha musikvolymen. Jag förstår. Trollkarskort. Alla trollkarskort ser ut som Dumbledore tills du faktiskt tittar på dem. Nu fick vi fan Adalbert Waffling. Säg till när du har tröttnat på att spela. Alltså du kan få köra ett tag. Ja, tacka. Ja, det var min hint om att jag vill spela, för fan ge mig. Ja. Skulle vi till fängelsehålan eller ska vi gå ut i trädgården? Fängelsehålan antar jag. Jag vet inte vilken väg det är. Nej, det går fan inte att lära sig hitta här. Kan man inte bara hoppa? Nej just det, vi kan inte hoppa. Vad är det om? Ja, det är ju bättre om man bara kan ramla hela vägen. Ja, tacka vet jag PC. Där är bara att... Ja, nu kan du. Nej, det går inte. Först dock, men vad fan jävla Xbox. More like... Det är verkligen ingen safe i det. Skitbox. Nej, alltså man kan ju ramla ner till sin död i den här världen. Men shitbox. Ja, shitbox. Ja, det är fan en kista här. Vi har öppnat den. Nej. Nej. Någon ligger där inne med en jävla strålkastare och bara... Trollkarskort! Ja, eller hur? Oh, fuck. Haha, fuck you, nu kommer du vara blind i flera minuter. Är det här? Nej, det är entréhallen. Mm, jo, men det, vi ska väl till entréhallen och sen gå ner i källaren. Fine. Ja, för det brukar ju vara här. Är det den till vänster? Där, va? Ja, höger. Höger? Vad fan? De kommer visa. Välkomna till Hogwarts. Ja, okay. Jag trodde vi redan... Hogwarts har fyra elevhem. Ja, vi... Var fan kommer alla ifrån? Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw och Slytherin. Ja, vi vet. Vi blev indelade i dem här om dagen. Timglasen visar vilket elevhem som har flest elevhemspoäng just den dagen. Under den tid ni är här kommer elevhemmet att vara er familj. Era triumfer kommer att tjäna er poäng. Om ni bryter regler så förlorar ni poäng. Vid varje års slut vinner elevhemmet med flest poäng i elevhemspokalen. Och det är verkligen på tiden att Gryffindor vinner. Ja, för Gryffindor hade inte vunnit på så här flera år innan Harry kom dit tydligen. Nej, men undra varför de har en lärare som är jävligt partisk som bara drar av poäng från alla andra elever hela tiden så här willy-nilly. Undra om det påverkar. Huskonsten är i fängelsehålarna. Vi får inte komma för sent. Slytherin hade vunnit 6 år i rad bara för att så här, då vinner Gryffindor 7 år i rad. Om de hade haft lektioner sista. Där har vi trängselhålan, brukar jag kalla min röv, höll jag på att säga. Vi klipper bort det. Det gör vi fan inte. Är det så jävla många bananer i den samtidigt? Det kan vi klippa bort. Här kan man gå in. Du kan gå in där. Men det finns säkert kistor. Här är Snapes trolldrycksförråd typ. Ja. Vi går in här verkligen första dagen och bara vi röjdar det. Det är fan burar här. Ja, det betyder att det kommer impar. Det är fan en massa jävla burar. Ja. Det här är fan en fälla. Kaffe. Ja, nu har vi fan sönder hans skit. Ja. Han kommer fan bli asa. Ja, jag förstår att han hatar Harry. Flipendo! Vad fan, skjut då. Flipendo! Flipendo! Snorkroksmak. Spenatsmak. De borde inte tjäna så mycket pengar på Bertie Botts bönor. För det borde vara en sån här grej som alla köper ett paket första gången de hör talas om det och sen aldrig mer, för att det kan inte vara värt det. Nej. Det måste ju vara fler så här äckliga smaker, eller typ bara ha den här smakar betong, den här smakar damm, den här smakar plast. Undrar så här om de uppdaterar smakerna då och då, för de måste ju vara så här nyfikna på vad mugglarna hittar på sig. Bara, ostbågssmak, det måste du ju lägga till. Ja, och så bara, nu uppfann de en dator. Ja, vi får väl göra en datorsmak. Ja. Kretskort. Den är så här, smaken av en ny MacBook. Men vad fan? Nej! Oh my god! No! Nej, resetta spelet. Alltså, fuck you. Ja, nu har vi tagit allt här inne. Det kom fan inga impar. Nej. Nu kommer bara... Snape bara... Jag såg allt vad du gjorde. Ta de här, bitch.
dubbeltimme i trolldryckskonst med Slytherin. Snape är föreståndare för Slytherin-hemmet. Det sägs att han alltid favoriserar dem. Vi får se om det stämmer. Det är klart han gör. Oh boy! Då är det sant som du sa på tåget. Harry Potter har kommit till Hogwarts. Det här är Crabbe. Och det här är Goyle. Och jag heter Malfoy. Draco Malfoy. Tycker du att mitt namn är lustigt? Jag behöver inte fråga om ditt. Rött hår och ärvda kläder. Du måste vara en Weasley. Du upptäcker snart att vissa trollkarlsfamiljer är bättre än andra Potter. Du måste se till att du inte skaffar dig vänner av fel sort. Alltså jag är redan i Gryffindor. Ja. Jag kan hjälpa dig med det. Tack, men jag tror att jag alldeles själv kan se vilka som är av fel sort. Oh snap. Stick Potter. Stick Potter. Nej, jag ska gå till lektionen. Var fan tog de vägen? Det är bara för att vi måste få den här långsamma dörranimationen som de portade igenom den. De gick in och sen stängde de dörren. Ni är här för att lära er trolldryckstillverkningens hårfina vetenskap och exakta konst. Damn. Här förekommer inget löjligt viftande med trollstavar, så många av er kommer knappt att tro att det här är magi. Jag väntar mig inte att ni på allvar ska förstå skönheten i den sakta sjudande kitten med dess skimrande ångor. Han ser så jävla sassy ut. Ja. Bygger sig genom mänskliga ådror och förhäxar förståndet, förleder sinnena. Jag kan lära er hur man buteljerar ryktbarhet, brygger ära, till och med korkar igen döden. Om ni inte är en lika stor samling tjockskallar som jag brukar få lov att undervisa. Ouch. Idag ska ni lära er att blanda till den helande vignvälldrycken. Jag vill att alla samlar ihop följande tre ingredienser. Afodil, Dittany och vignträdbark. Wow. Misslyckas ni, blir ni bestraffade. Noggrant ändå. Ja. Tillsynsmannen Hagrid kanske kan hjälpa er med den första ingrediensen. Ska man gå? Se till att ni har dessa ingredienser innan nästa lektion i trolldryckskonst. Nu har ni försvar mot svartkonster med professor... Han sa allt det här på en dubbeltimme. Ja! Va? Dubbeltimme bara. Ni ska ha de här ingredienserna till nästa gång. Hej då. Ja. Vissa ser konstiga ut. Ja, alltså vilka jävla skuggor det blir. Ja, vad fan. Alltså holy fuck, vad är det med... Där är fan Neville. Han står så jävla menacing. Ja. Kasta en förbannelse på honom. Okej. Kan man sykta på honom? Nej. Flipendo! Jag träffar honom fan. Professor Snape, är det sant att du var kär i min mamma? Lektionen är slut, Mr. Potter. Vad fan, spill the tea. Säg att jag har min mammas ögon. Det är ju. Vi måste samla in alla de där ingredienserna i tid till nästa lektion i trolldryckskonst. Nu har vi försvar mot svartkonst på tredje våningen. Jag tycker de ingredienserna borde finnas tillgängliga redan när man på lektionen, men okej, fine. Ja, alltså han snackar mycket om så här tjockskallar, men vad fan, går vi bara och plockar saker åt honom? Ja, så hade jag varit Snape att inte jag velat vara den som fixar ingredienserna, så fair point. I guess. Varför ska jag göra det när de här dumma eleverna kan göra det åt mig? Försvar mot svart konst, det är ju uppför trapporna en liten bit. Ja. Hos professor Quirrell. Alltså det här är roligt, det lyser in genom det där fönstret. Men dörren är här, är slottet så smalt, hur fan kan det lysa in där? Jag vet inte. Fan. Det är nog magi. Antagligen. Är det den här dörren? Nej, förvandlingskonst. Det är bra att det står i alla fall. Ja, faktiskt. Annars måste man gå in och bara... Trollformer och bibliotek. Nu skulle man vilja ha en marodörkarta. Försvara mot svartkonster. Awesome. Det fanns en karta, men ja. Ja, men jag försöker bara göra referenser till saker som vi inte har fått tillgång till än. Ja. Ja, tisa HP-fansen lite. The fuck? Fan, cool. Aha, det Harry, är där. Den här lektionen håller professor Quirrell. Jag har verkligen sett fram emot den. Jag är nyfiken på hur den ser Spring ut. Till slutet av korridoren bara och se. Det är ju här man inte får vänta, gå. Vänta. De här går ju att skjuta på. Flipendo! Nej. Nej. Hade det här varit... Flipendo! Spelet på PC så hade det fan... Hade det varit något av de andra spelen på PC hade det gått. Nej, det är förbjudna korridoren. Ja, det var ju därför du skulle springa hit. Ja. Hans kontor. Varför ligger det här? Ja, den ska ju vara bakom en staty. Vad fan?
Den ska ju vara bakom en... Ja, det, och så högt upp också. Det kan ju inte bara ligga där. Men bra att ha sitt kontor där. Då är det ju ingen som går in i den förbjudna korridoren. Han kan ju bara komma ut och fan förvandla dem till råttor eller någonting. Dörr hade fan spika. Han bara... My fucking hands! Blöder så här. Han har gjort den så att den är att skjuta in också istället för ut och som känns liksom... mer logiskt här. Nu ska vi se om klassrummet ser ut som det ska. Det ser ut så. Ja. God dag, elever. Då ska vi få en mycket upplysande upplevelse när vi lär oss att kasta blixtbesvärjelsen Lumos med våra trollstavar. Den kan inte bara användas till att lysa upp mörka områden, utan kan även avslöja dolda hemligheter. Lumos går även att använda mot andeväsen såsom gastrackor och spöken, förutsatt att ni dränker dem i ljuset från en trollstav. För att lära er trollformen måste var och en av er anta formelutmaning. Ja, tagga. Neville, ska du gå först? Varför går inte vi först? Ja! Potter, din tur. Trolldomsboken med Lumos finns någonstans på andra sidan av den här gången. Hitta den så är trollformen din. Sen måste du komma tillbaka till klassrummet. När vill vara inne där i 2 sekunder? Ja. Det var fan en drake där inne. Ja. Står det Expelliarmus där? Det gjorde det fan. Fast utsuddat. Ja, tackar. Nice referens. Expelliarmus. Fan, det är ju det här som är kul ju. Ja, det är därför jag gör det. Är inte det boken där? Jo, det är fan det. Åh, du klarar det. Wow! Spöken, fan. Generella namnlösa, icke-specifika spöken. De kan du slåss mot. Det här ser sass ut. Ja, eller hur? Men vad fan, jag vill öppna den här. Vad är det som låter? Det känns som att man får gå in där med någon så här klippformen. Oh boy. Nej! Ja, varsågod. Men jag vill inte. Jo, nej. Ja, jag kan ta över. Fan, det är som pågår här. What the hell? Jag kan inte hoppas, jag antar att det bara går rätt ut. Ja, du vet. Men, kom ut då! Jävla tease! Ja, tack. Hej, okej, jag måste vänta tills de åkte in. Jag är fan korkad. Jag trodde man skulle gå på dem. Tror du ska gå längs med kanten också? Kom, knuffa ner. Och det tog fan halva livet. Ja. Jävlar. Ja, det är fan bra. Det är inte som i så här tredje Harry Potter. Att man får hur mycket chokladgrodor som helst. Ja, chokladgrodorna ger halva livet. Du får 6 stycken på en gång. Och så här, om du ramlar ner så tar det typ 1%. Ja, men gå då Harry. Fan vad trög han är. Oh fuck. Här kan man ramla ner. Här nu. Åh, en bur. Ska alla ner i samma bur? Japp. Nej, det är bara en. Det är bara en. Kan man inte kasta ner honom? Ja, det borde fan gå. Ja, prova det. No! Hur plockade man upp honom? Alltså, så. Han vill väl vara med sina vänner? Nej, det går inte att kasta. Fan. Fan. Men fan, nu måste jag ju... Men han knuffar mig. Yeah. No! Det här är exakt som att ha barn. Då får man göra så här. Ja, man måste slänga dem i buren ibland. Men man får inte kasta ner dem i stup heller. Nej, det är exakt så här är det. Tagga en sköld. Ja, det där är en utmaningssköld, Mr. Potter. Du måste samla ihop alla för att få högsta betyg. Men vad fan. Kalas. Ja, det är ju bara hoppa antar jag. Ja. Det är en till sån där konstig gardin. Jag undrar om vi kommer till dem sen. Man kan fan ducka. Oj. Plipendo! Fast du kan ju gå dit. Det måste fan vara något där. Men det går ju inte. Vi har inte lärt oss klippformen.
Alltså, fan, vem fan har byggt det här? Ja, vi går dit för skojs skull. Gör det. Alltså, jag vet inte vad Neville blev sotig av, men han hade ju tur som inte ramlade ner och dog. Flipendo! Vad fan är det här? En jävla sax. Ja, det är antagligen något vi kan låsa upp sen. Ja. Ja, ja, vi går väl vidare då. Den här animationen döljer fan en loading screen. Ja, det är klart den gör. Ja, det var här inne han brann upp. Ja. Inte undra på. Han gick in med ansiktet i eld. Ja. Han bara, vad är det här? Och elden bara... Ja. Nej, väl för helvete. Nu är de tända, men när han kom in så bara tittade han ner så här. Oh my god, det är så mycket som pågår här inne. Jesus Christ. Ja, ja. Det är bara att börja klättra någonstans. Ja, det är så jävla mycket som pågår här. Ja, men det är kul. Ja. Ah. Ja, ah, det var så han gjorde. Det var där han kollade. Ja, Neville. Det känns som man ska kunna gå upp här, men nej. Du kanske skulle skjutit den. Ja, ah, jag kanske skulle skjutit. Ja, ah, jag skulle skjutit den dit först. Ja. Och sen, ah. Fast är det något där uppe? Ja, det är, ja, det är ju en kista där, ja, uppe. Nu har vi fuckat upp det. Ja, jag har ju fuckat upp det. Ja, oh, my bad. Prova att göra så nu då. Ja, ska fan se om det funkar. Ja, måste ju fan göra det. Ja, japp. Yep. Jävla fis. Flipendo! Nej, just det, man skulle inte göra så. Jag är så jävla van vid att man ska göra det för de andra. Pappastej. Fast det är ju antagligen bara en pumpapastej eller något i de där. Varför går du inte ta dem här? Men... Vad fan? Det går fan inte att ta dem. Nej. Det är fan ledsen. Alltså, vad är det för tis? Fast det går att dra. Ja, det gick. Ja, det är klart det går att dra. Känns som det borde vara lite för tung för att så här dra i den så jävla lätt. Ja, hej, jag är 11 år gammal. Jag kan dra det här. Ja, men du ser ju att han tar i. Det gör jag. Ja, nu kan du komma ner till våningen under. Nej. Nej. Nu kommer en... Vad fan är det där? En utmaningssköld. Hur många är alla? Han sa du måste ta alla. Ja, för att få högsta betyg. Ja, men hur många är det då? Men jag nöjer mig med godkänt fan. Men du... Ja, nu drar vi i den här grejen. Ropa på Hedvig. Ah! Visst. Ah, nu har vi ugglegodis. Alltså, vad har det här med? Vad tänkte du säga? Den här musiken, jag har tänkt på det några gånger. Det är bara återanvänd musik från de andra spelen. Och ibland så matchar det inte riktigt. Det blir så konstiga kast i det för att den inte är skriven för det här. Den musen var fan platt. Ja. Hur fan gjorde han det där? Ja. Den satt med en liten sprint. Ja, antagligen. Ska vi klättra i hela... Alltså, det är ju så jävla långt. Okej. Okay. Ah, never mind. Den hoppade. Fan vad kul det hade varit. Nej! Såg du? Det var fan en imp där. Ja. Flipendo! Jag fick honom fan. Oj, jävlar. Ja, det är... Men... Vad fan? That's not fair. Flipendo! Ja, det är bra. Plats. Undrar om de här kan vakna medan man håller i dem som i andra Harry Potter. Det ska vi inte ta reda på. Nej. Ja, där är en bok. Oj. Ja, oh, man kan hoppa upp här. Tänk om det finns något. Kolla. Nej, det var fan inte. Åh. Men vad fan. Var det inte en hylla till? Nej. Ja, där är en sköld till. Jag tror det var en hylla till som du är för lat för att ta. Nej, det var inte det. En, två. Okej. Okay. And that's it. See? Lita inte på mig. Nej. Tror bara att jag är lat. Ja. Fy fan. I know. Alltså det är så många så här cutscenes och sen så ska man bara trycka på A för ja. Eller någonting. Det här kunde de bara satt ihop. Ja, top notch gameplay alltså. Det är också störande när man behöver trycka på A i onödan när man bara kan gå fram till saker tycker jag. Ja,
vi ska lära oss. Det är inte som att vi kan vilja välja att inte ta den, utan vi måste ju ta den. Ja. 50 bönor. Vi har fan max. Vi har max. Vi kan inte ta mer. Ha. Vad fan. Det var det dummaste jag hört. Då kan man säkert få större bönpungar. Vi kanske ska sätta Lumos på någonting. I, B, I eller B? I, för den är gul. Ja, exakt. Det är min favoritsmak. Oj, Lumos-formen. Jag kanske kan använda den för att hitta ut. Så jävla mörkt är det inte. Well, that didn't work. Nej, vad fan. Vad var det där? Den borde ju lysa upp vart det är. Ja! Ja, vad fan! Fast det kom faktiskt någonting. Det flimrade någonting där, men... Ja, vet du fan. Kan man hoppa över nu? Nej, det kan man. Jo, det kan man. Fast man missar fan. Nu är det död. Man måste träffa plankan precis. Jag tror... Jag provar igen. Nej. Jag tror du ska bara springa runt hålen. Hur fan då? Använd Lumos här och se om det är någonting som... Ja, där! Du måste... Ja, okej. Ja, okej, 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 okej. Det funkar. Ja. En kittelkaka. Ja, den behöver jag fan. Det var fan inte mycket den gav. Nej, det spelar ju ingen roll för du har ju dött flera gånger. Ja, men... Ah, vad fan! Ja, ja, här kan jag gå. Men fan var inte den lyseläck. Kan man hålla inne? Nej, det kan man inte. Jag måste ge en slash. Men det... Wow. Det är fan precis... Ja, där lyser det. Jag vill ha kistan där borta. Lumos! Och den där grejen. Där fan, det är hål överallt. Yeah. Och de kommer ju fram... De kommer ju fram för sent. Ja, de gör ju det. En utmaningssköld. Det där är fan en dörr. Lumos! Den tänker jag gå igenom. Knuffa. Secret. Nice. Eller man kanske ska gå in här. Vad fan är det här? Du ska dra ner det där blocket dit. Kolla om det är något här uppe. Ja. Nej, det var en vägg. Men sluta stöna. Det är fan vårt jobb. Så jävla sensuellt. Hej, välkomna till Jasp Gamer. Kanalen där vi stönar sensuellt. Nej! Den ska i hålet. Så. That's what she said. Nej, den ska i. Jaha, man var tvungen att hitta den, va? Ja, det där var fan obligatoriskt. Vart fan är den då? Min röv. Där. Där. Det blev rött. Ja. Det tyder att... Det är farligt. Jaha, jag tror fan det. Ja, det var det. Fuck! Ja. Fan, vad creepy de var. Ja. Lumos! Men de ska ju vara rädda för ljuset. Ja, men du hann inte kasta. Du måste kasta på dem. Sikta. Jag gör ju det. Han reste sig sen dog han. Ja. Vad fan ska jag göra? Alltså jag vet inte, man skulle ju göra Lumos. Ja, dem. Man ska ju göra Lumos, men... Lumos! Där, nu där. Fick jag den. Man var tvungen att ladda upp, fan vad coolt. Ja. Oh shit, men... Ja, de ska... Ah, okej, okay, där har vi en... life bar. Fucking da... Fan, vad dark. Ja. Det är därför jag använder Lumos. I know. Ja, så. I did it. Uff, det var fan jobbigt. Ja, det är därför... Den siktade på den innan man såg att den fanns. Det förklarar det. En utmaningssköld. De är sällsynta. Ja. Nu kan jag öppna dem här. Och förhoppningsvis få lite liv. Det blir ditt jobb sen att samla på oss lite liv. Flipendo! Åh, nu kan vi gå ut i det okända mörkret igen. Ja. Kul. Hallå. Där är den.
Flipendo! Fan. Ah, tagga, det är en Lumos Gargoyle. Ja. Kanske jag vänta med honom. Ja. Lumos! Men vad fan, det funkar inte. Jo. Det gjorde det ju. Det hände ju inget först. Det hände inget. Ja, men det gick inte ens ända fram. Ah, tagga. Ja, det här var coolt. Ja, det är ju bara att börja hoppa. Fan, jag älskar att hoppa. Ja. Men ska vi gå till den dörren först eller ja, ska vi ta den först? Du ska gå till dörren först. Yeah. Fast dörren ska du ju också få. Ja, det är klart du ska. Det kan, jag kan ha fel. Ja, du men... kan fan ha fel. Men du måste testa. Ja, ja, vi testar den här dörren först då. Om det här är slutet så är vi ju fuckade. Ja. Göslöjt oss fan. Ja, här är fan en utmaningssköld. Ja. Var det bara det här inne? Ja. Inte vet jag. Vi har inte väntat jag. Nej. Ja, det var kista också. En kittelkaka. Ja, den behöver vi. Jag gillar att det är bara hans skugga. Ja, eller hur? En utmaningssköld. Ja, ljuset ger inga skuggor, men... Nej, så det... Det borde ju också hjälpa till att dissipata hans skugga. Jag tror jag har klarat lektionen nu. Ja. Eller inte. Nej, fan också. Vart tog hålet? Ja, där uppe, what the fuck? Vad fan, jag vill ju ha bönor. Om vi hade vetat det, då hade vi ju köpt mer skit av Fred och George. Det här är bara ditt fel. Jag undrar om jag kan använda Lumos-formen för att hitta en väg ut. Ja, det visste jag väl att jag skulle... Kan det vara här? Kryp! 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 Vänta, vänta, det var ju dörrar och skit på den sidan. Jag kanske vill kolla det först. Nu är lektionen slut. Ah, fuck! Jo. Yep. No! Nu får jag bara godkänt. Åh. Åh. Bra gjort, Harry. Jag ger dig ett B. Men vad fan? Det var allt för idag. Ni kan gå på rast. B för bedrövligt. Alltså, jävla piss. Måste vi se dem gå ut från lektionen varje gång också? Ja. Ersa, Harry kommer stå kvar och bara... Mm. Ja, det är samma animation. Japp. Fast han är har sot i ansiktet. Sikte. Ja, det är samma animation. Ja, då kan du ta över. Men vad fan. Ja, men du måste ju också vart köra. Vart ens gå? Inte vet jag. Men är det här tillräckligt för första avsnittet? Då var det allt för det här avsnittet. Vill ni se vidare så går ni in på Patreon. Ja, där går det att köpa longplayen. För hela videon. Annars... Glöm inte att gilla och dela. Och prenumerera. Ja. Ja. Och vill ni se videon utan att, longplayen utan att betala, så ser ni till så att den här videon får 100 likes. Ja. Så kommer den här upp i YouTube istället. Ja. Ja. Nu ska vi gå och ha flyglektion. Ha det skul. Ja. Hejdå. Ja. Shoutout till Tuva som är våran frälsare på Patreon. Är det något mer vi har glömt att säga? Nej. Nej. Okej. Okay. Det var allt. Hej då!